6 sekunder alltså. Vem är E-Type? Det vet inte jag och det vet nog inte han heller egentligen. Det är alltså en popstjärna. Vilka är Backstreet Boys? Ja, det vet jag inte heller, men vi ska sätta stopp för det. Det vet jag. Ja, inga poäng. Det är en popgrupp. Vem är då Henning Mankell? Henning Mankell. Är det inte en traktor som egentligen heter Bolinder Mankell, va? Det var ganska nära Bolinder Munktell. Du kan få ett rätt för det. Vem är då Loket? Jag skulle vilja att du frågade mig istället, vad är Losek? Ja, men jag tror jag avstår från det. Det jag frågade av vår programledare. Vad är den ungefärliga kostnaden för ett barn på dagis? Det beror väl på hur mycket de har sönder egentligen, va? Cirka 1500 kronor i månaden. Så är det. Vilka bor på Saltkråkan? Det är... Tjorven. Och Båtsman. Och de andra dvärgarna, Yxi, Kaxi, Kolmi, Vici, Nega, Kristi, September och Fodor. Det är bra. Tack så mycket.